välkomna till ett nytt videoklipp här på min kanal. Det här är Harry Potter och fången från Azkaban. Jag vet inte om jag sa det i min förra video, men jag tror att jag sa det i förra videon. Att det här var det spelet som jag tänkte börja med att köra helt enkelt. Men ni får jättegärna kolla in förra videon och skriva i kommentarerna vilket spel ni helst vill se liksom. Men det här är ett spel som jag känner, jag är en stor Harry Potter. Nu har jag frågat alla som känner mig. Inte för att skryta, men... På skolan har man ju haft tre Harry Potter quiz, men nej. Och det är faktiskt sant. Det är faktiskt sant. Det har jag faktiskt haft, men inte nu längre. Nej, det är tråkigt. Men ändå. Så jag tänkte ska vi börja med det här spelet nu. Och jag har en ny spelomgång. Ja, så nu börjar vi. Okej, bra. Vad ska vi göra? Använd piltan. Jag är inte där för att gå omkring. Alla spelare kan använda tangenterna O, V, S och D. Men såklart man använder de här istället för de här. Man vill inte använda pilarna, man ska använda de här bra. Inte pilarna, det är bara dåligt. Yay. Oj, han ser lite sur ut. Nej men oj. Nej men det visste jag inte. Det visste jag verkligen inte. Jag har verkligen inte sett den här filmen typ en miljard gånger. Säkra. Där var man jättesäker där. Men det är såklart de efter dig. Det var sant. Det är sant. Jo, jag vill gärna väcka han. Den där varulven. Spoiler alert! Nej, men gör vi? Tänk om inte jag vill ner då. Jag vill gå in hit. Jag vill gå in. Vad har du att säga? Nej, för ifrån. Nej då. Titta vem som är här. Draco letar. Men. Jag tror att han har en trevlig överraskning. Trevlig. Säkert. Ja, jag kan kasta höger kling. Avada Kedavra på er. Jag vet inte vad jag gör. Jag Jag orkar inte, nu går jag. Åh, där är han! Nej, okej, då nu har jag tröttnat på frågan. Nej, men det här är ett treårsspel. Håll in vänster musklapp. Rikta musen mot dörren. Nej, men... Fast de säger det liksom. Det här gör ju... Åh. Det hade varit roligare om det hade kommit upp typ text fast de inte sa det liksom. Det. Men det visste inte jag. Men vadå höger musknapp? Jag trycker bara på mellanslag. Oh. Nej. Ja, oh, det där ser jag fram emot. Jag antar att vi får knuffa den här i vägen. Nej, men hej, jag trodde att vi bara skulle bara titta på den. Jaha, nu är det mine, okej. Enkla är någon som är bra med tolvfärgen. Vi var kritiska. Oh, nej! Ni tog mina bönor! Fuck you guys! Oh, mina bönor. Håll er borta från mina bönor. Så jag har fått mina bönor hemma. Ah! Hit jag vill. Jag vill ta mer bönor. Give me some beans. Samlarkort hade ju varit ännu bättre, men bönor får duga för att jag tänker köpa samlarkort. Och så är de roliga att äta också. Mm. Hej! Jaha!
så i Harry Potters värld går att dö, men man återupplivas ändå. Nej, men oj, visste inte jag. Eller jo, Harry lyckades ju det i sista filmen då. När han fick den här återupplivningsstenen som gjorde att han återupplivades igen. Alltså Ron, alltså inte framför kritiskt, men du är väl inte där som är mest känd för trollformen, men du klarar ändå, gud vad stolt jag är. Det är jag, när jag är 70 år gammal. Och så fångar de mig, och då blir jag ledsen. Portal, jag vill åka till Nether. Nej. Nej men böcker, nej men elaka böcker, men gud vad jag har. Rapunzel! Ja, det var det så. Men jag förlorar inget. Jaha, så man äter godis. Nej, men ta inte mina bönor! Så om man äter godis får man tillbaka sitt liv. Det är bra att veta. Men djur, spindlar, ser du väl ut, ormar, bakom där ser jag en liten svans. Tror jag väl. Nej, gud vad skrivs. Undan går upp för det här. Nej, han är för dålig. Fast, okej, det är faktiskt rätt så logiskt. Där är han. Så en Argo eller allihop? Jag missade. Oj, monsterboken om monster, den gillar inte jag. Det är så många. Nej. Så om man kastar på hans sidor, då dör han slut. Fast det är ändå rätt så logiskt liksom, med tanke på. Förlåt för pausen. Det var så att jag hade bara 20% kvar. Som det alltid gör. Jag vet inte varför det gör det nu för tiden. Men... Samlarkort! Och du måste lära dig att bli mindre bussigare du va? 80! Jävlar det mycket! Du har så här svårt att få en. Om vi spelat i 8 minuter nu och jag fick bara en. Så då måste jag alltså köra jättemånga minuter mer för att få min 80. 80 gånger 8. Nej, vad händer? Hallå, ni ser mig där i spegeln tror jag. Hej. Och jag såg en liten dementor där. Dementor! Kasta... vad heter det du är? Kasta... Expecto Patronum! Kasta den! Hämta Harry Potter i framtiden. Det är bra. Vad ska jag kasta på mer då? Men ge mig något att kasta på en... Så bra, blockera dörren. Kanske de här är något. Är det inget med dem att göra? Jag kommer... Där! Okej, bra. Hur? Nej! Nej, bort! Expecto! Jag har ingen av oss. Jag har Sirius Black här faktiskt. Alltså som ni ser är rätt så dålig grafik. Men det är ju för att det här är 2003-spel.
Ja. Vad var det där? Det där man tog. Nej, jag hörde en kvinna som skrek faktiskt. Tänker Harry, han hörde faktiskt det. Ja, vi kan ju tack för filmer. Harry, Ron och Hermione var glada över att vara tillbaka. Det här var nog allting för det här videoklippet, tyvärr. Men jag hoppas att ni har haft det kul att titta så som jag har haft det kul att kolla. Och ja, om den här videon får 3 likes så blir den till sån här Harry Potter-video. Ja, så ni får gärna en like och prenumerera om ni inte redan gör det. Dela videon och skriv gärna något i kommentarerna för det är alltid lika roligt att prata med er. Och vad är det här för något? Nej, det får vi kolla. Du måste köpa marodörkartan av Fred Weasley. Okej, okay, ja. Det här händer väl i något avsnitt framöver, helt enkelt tror jag nog. Vi får det så bra till nästa avsnitt, jag tänker. Så syns vi då. Ha det bra. Oh. Hey.